Uppgift nummer 15, då är vi i delprov D och digitala verktyg är tillåtna nu. Så ta fram min räknare. En linje går igenom punkterna 0 och 0 och 3 och 6,45. En annan linje har ekvationen y är lika med 2,15x plus 3. Visa att linjerna är parallella. När linjerna är parallella så är de, deras k-värde är lika. Så k1 är lika med k2. Så om vi säger att k2 är lika med 2,15. Om vi räknar k1, alltså y sub 2 minus y sub 1 dividerar med x sub 2 minus x sub 1. Jag hoppas att vi får också 2,15. Det är den som är vårt mål egentligen. Så om vi kallar den här för x sub 2, x sub 1. Och där är y sub 2, y sub 1. Så har vi y sub 2, 6,45. E behöver vi inte subtrahera med 0. Och den 3 dividerar med 3. Så min räknare nu då. Så har vi. Väcka upp min räknare. Den här som där. Så 6,45. Dividerar med 3. Så fick jag 2,15. Så K1 är lika med K2. Alltså. K1 är 2,15 och K2 är 2,15. De har samma k-värde, då är det. De är parallella.